spendera min dag med enkla medel och stort behag. Ingen stress, ingen panik. Om något känns fel tar jag bara en titt på armen. Då blir allt bra som ren magi. Den gör mig så glad. Jag har full kontroll. Analog eller digital spelar ingen roll. Rockar med klockan i hand. Alltid i tid, vilken man. De tycker jag är trist för att jag är tidspessimist. Men att ta striden, att hålla tiden, det är inte schysst. Ah, hallå? Vadå då? Du kommer snart, vi spelar ju in nu! Det värsta jag vet är när människor kommer sent. Jag ser det hända varje dag. Ni som sliter och sabbar, det är inte bara ni det drabbar. Det är inget personlighetsdrag. Är du rädd, min vän? Bara använd timen. Den sämsta ursäkten är den akademiska kvarten. Rockar med klockan i hand. Alltid i tid, vilken man. De tycker jag är trist för att jag är tidspessimist. Men att ta striden, att hålla tiden, det är skit. Det är faktiskt inte lätt att vara sur när jag har mitt armband sur. Allt från små till stora, från Fickru till Mora. Jag kommer aldrig mer förlora. Rockar med klockan i hand. Alltid i tid, vilken man. Jag kommer aldrig sist för att jag är tidspessimist. Men att ta striden, att hålla tiden, det är schysst. Ja, att ta striden, att hålla tiden, det är schysst. Jag tar striden, att hålla tiden, det är för.